Det här är från Newsweek, första sidan, 1994 i mars. Då börjar den här frågan om multiresistenta bakterier tas upp både inom professionen, där man ju diskuterat antibiotikaresistens i många år, men framförallt då i media. Och sen har det gått några år och här kan vi se Newsweek innan jul i december förra året. Och då står det så här: Are we running out of antibiotics? Är det slut på antibiotika? Och sen är det en liten text här, bland annat står att en amerikansk kollega har räknat ut att omkring 100 000 amerikaner dör varje år till följd av multiresistenta bakterier. Så det här är en väldigt viktig fråga för folkhälsan. Men om vi tittar tillbaka lite på upptäckten av nya antibiotika, vi har ju inte haft antibiotika i så många år. Och då började det med sulfa. Det är ingen som kommer ihåg här. Att de har fått det kanske, men det var en forskare, en tysk, Domack, som uppfann den här molekylen, eller hittade den här molekylen. Han fick så småningom också Nobelpriset i medicin. Men ganska snart så blev det resistensproblem mot sulfa. Det här är en artikel från några Harvard-forskare som är publicerad 1943. Och det beskriver om hur då gonokockerna har blivit resistenta mot sulfa. Och här står det då att 25% av cases treated with sulfadiazin har blivit då resistenta mot sulfa. Så att man uppfinner antibiotika och ganska snabbt så blir det då resistens. Vet ni vem det här är? Någon som känner igen? Fleming, som uppfann penicillin. Det här var 1928, men det tog några år innan det kom i kommersiellt bruk. Och mot slutet av 40-talet så börjar man använda penicillin allt mera. Det här är Thanks to penicillin, he will come home. Så det var under andra världskriget. Det är en stor landvinning att man hittade då penicillinet. Men sen har det kommit ett antal antibiotika under 50-60-talet. Glykopeptider heter det, en grupp som vi fortfarande använder mycket vid multiresistens. Och ni kan se aminoglykosider, streptomycin till exempel, det botar man då tuberkulos med. Och sen kom på 70-talet trimetoprim, ett bra preparat mot urinvägsinfektioner, där resistensen har ökat. Sen hände ingenting här på många år. Det kom inte några nya substanser förrän på 2000-talet. Och det här är specialpreparat för multiresistenta stafylokocker och liknande som inte kan användas mot tarmbakterier till exempel. Där har vi en oerhört stor brist av nya antibiotika mot tarmbakterier. Och tittar man på vad som finns i pipeline, det vill säga under utveckling av nya läkemedel. Och om man kollar då på de 15 största läkemedelsföretagen, vad de har i sina forskningsprogram, så visar det sig att 1,6% nu är antibakteriella substanser, alltså vad vi allmänt dagligt tal kallar då antibiotika. 8,2% är övriga antiinfektiva, det vill säga virusmedel och liknande. Och sen är det då 90% övriga läkemedel. Man tjänar mycket mer pengar, kanske 10 gånger så mycket på att ta fram ett läkemedel som man måste ta hela livet, en antibiotika som man bara får en kur av under 10-14 dagar. Så det är bakgrunden till att de kommersiella aktörerna har lagt ner lite av sina forskningsprogram inom det här området. Det här är från Expressen för inte så länge sedan. ESBL-bakterierna kan vara en dödsfälla. Dina vanliga tarmbakterier kan vara en dödsfälla. Nu sprids de fruktoresistenta ESBL-bakterierna snabbt bland aningslösa svenskar, står i tidningen. De ökar för varje år. Klart oroväckande, säger en smittskyddsläkare i Skåne, Eva Gustafsson. Och något senare, bara för några veckor sedan, kunde jag läsa i Norrköpings tidningar. Livsfarlig bakterie hos för tidigt födda. 5 små för tidigt födda barn ligger isolerade och under ständig bevakning på Vrinnevi sjukhusets neonatalavdelning sedan de smittas av den farliga resistenta ESBL-bakterien. Vad är då detta för bakterie som vi har brist på antibiotika för? Jo, det är alltså en tarmbakterie som har enzymer som bryter ner våra vanliga penicilliner och andra beta-laktamantibiotika, cefalosporiner.
Hur undersöker man då om en bakterie är resistent? Här kan vi se då Flemings originalodling från 1928. Det här är då stafylokocker som har växt till sig på den här odlingsplattan. Och här ser vi att det finns inga bakterier, inga stafylokocker. De har lyserats av detta som är ett penicillinmögel. Och då kan man grovt förenklat mäta den här hämningszonen här mellan penicillinet och stafylokockerna. Och om den är stor så är bakterien känslig. Och det här har man ju då standardiserat på de mikrobiologiska laboratorierna. Så det här är motsvarande bild. Alltså det här är då en vanlig agarplatta som man har på ett rutinlaboratorium. Och det är en liten disk som är antibiotikaindränkt. Och så ser ni att det är en hämningszon. Och då kan man gå in i ett diagram och sen titta på hur många millimeter den är. Och så kan man då läsa ut vilket som är den minsta hämmande koncentrationen som krävs för att hämma den här bakterien. Var finns då de resistenta bakterierna? Ja, den här bilden ska beskriva att dels så har vi då djur, husdjur och kor och hästar och så vidare. Och vi har en livsmedelsindustri. Och här har vi då samhället och här har vi sjukhusen. Tittar man då till exempel på salmonella-bakterien eller campylobacter som många av er känner igen från kycklingar, va? Så finns ju det både hos djur och hos människor ute i samhället. Och där har vi ett persistensproblem hos campylobacter där 50% har länge varit resistenta mot kinolonantibiotika som man brukar behandla dem med. Salmonella blir allt mer resistent också. Och den drabbar ju då människor framförallt i tredje världen, i fattiga låginkomstländer. Men även oss svenskar och västeuropeer när vi åker till varmare länder. Sen har vi kolibakterien, det är alltså en vanlig tarmbakterie. Som då finns både ute i samhället hos människor och hos djur och i livsmedel som ska komma till sen. Samma sak är det då med enterokocker som kan bli vancomycinresistenta. Så här är det ju viktigt att ta reda på om det är en smittöverföring ifrån födan, ifrån livsmedel eller om det kommer ifrån våra husdjur till exempel. Pneumokocker som ger lunginflammation eller öroninflammation eller hjärnhinneinflammation och hemofilus influenza som ger luftvägsinfektioner också. Det är någonting som vi har för oss själva, vi människor. Och det är framförallt en samhällssmitta. Sen när vi kommer till stafylokocker, så kallade MRSA, alltså penicillinresistenta stafylokocker, så finns ju de nu både hos våra husdjur, de kan finnas hos i svinproduktion, och de kan finnas i fotbollslaget. I USA har man en spridning i idrottsklubbarna. Eller så finns de på sjukhus. Det finns två typer av stammar kan man säga. Att det finns en samhällsstam och sen finns det en sjukhusstam i olika varianter. Och de här sprider sig även utan att man behandlas med antibiotika. Det är lite som svinkoppor kan man säga. Och dessutom så har vi våra sjukhusbakterier. Pseudomonas aeruginosa och Acinetobacter maubani. Som då drabbar patienter till exempel inom intensivvården som ligger i respirator. Och de har ju blivit väldigt resistenta på senare år, framförallt utomlands. I Grekland på grekiska sjukhus är det i stort sett totalresistenta sådana här bakterier ett vardagsproblem. Där man har infektioner som överhuvudtaget inte går att behandla. Men då till följd av detta förstås en ökad dödlighet. Men jag ska försöka begränsa mig och prata om kolibakterien och stafylokockbakterien idag. Försöka klargöra hur problemet ser ut. Om vi då börjar med E. coli, vilka sjukdomar? Ja, som de flesta av er känner till här så kan det ge blodförgiftning. Vanligast är att det är en blodförgiftning utgående från en urinvägsinfektion, en så kallad urosepsis. Det kan drabba vem som helst och
Sen då en vanlig urinvägsinfektion, det kan vara en blåskatarr, och det är en så kallad primärpatogen, det är alltså den vanligaste bakterien som ger urinvägsinfektion både hos kvinnor och män. Sen kan man då, om man får en sprucken blindtarm, så läcker ju tarminnehållet ut i bukhålan, och då får man en bukhinneinflammation orsakad av E. coli. Sen kan det ge en lunginflammation på sjukhus. Man blir koloniserad, man får de här bakterierna i munhålan, och sen så drar man ner dem om man inte kan svälja ordentligt i luftvägarna i lungorna, så får man en lunginflammation. Eller om man ligger i respirator. Och sen turistdiarré. Enteropatogena E. coli, alltså E. coli stammar som ger diarréer, är den vanligaste orsaken till turistdiarré. I det här sammanhanget kan man verkligen säga att det var bättre förr. Antibiotikaresistens visar den här bilden. Procent i urinodlingar från primärvårdspatienter 1994 i Sverige. Och då kan vi gå in i den här tabellen och titta på ciprofloxacin, kinolon. Det är kanske vårt bästa preparat mot urinvägsinfektion. 0,2%. Det är ju ingenting. Tittar man sen på andra bakterier med olika namn här, Enterobacter, Proteus och så vidare, så totalt sett 1%. Bör man ju inte reflektera, man bör knappt ha en urinodling, utan det går och funkar alltid. Så 0,2%. Det här visar resistensläget några år senare, och de har samlat in 100 kolistammar från alla mikrobiologiska laboratorier i Sverige, som är 30-tal. Så det är 3000 E. coli-bakterier. Och då har resistensen för kinoloner från 0,2 ökat till 13,3%. Sen har vi då cefadroxil, som är en cefalosporin. Och det här indikerar att den ökningen som ni ser här i staplarna indikerar att de så kallade ESBL-bakterierna har ökat långsamt. Så kinolonresistens 13,3%. Hur ser det ut i Europa då? Ja, det här är ett stort europeiskt projekt som har drivits under ledning av holländarna i några år. Nu är det överfört till europeiska smittskyddet i Solna, som är den enda EU-myndighet som finns i Sverige för övrigt. Här har de då samlat in blododlingar, invasiva isolat från alla länder i Europa som har en färg på den här kartan. Och så att det här är då kolibakterier som har gett blodförgiftning, kan man säga förenklat. Och då ser ni att de här mörkröda länderna, typ Spanien och Portugal, de har alltså en kinolonresistens, är det vi pratar om här fortfarande. Mellan 25-50% av alla kolibakterier är resistenta mot kinoloner, vårt bästa preparat för urinvägsinfektion. Och pilen upp här indikerar att en signifikant ökning de senaste åren, det vill säga från 06 till 09. Italien likadant. Grekland startar från en något lägre nivå för ovanlighetens skull, men det är fortfarande då en 10-25%. Och likadant i Mellaneuropa, medan vi i Sverige då just vid den här undersökningen låg på 5-9,9%. Precis som våra grannländer här i Norden, och Norge ökar signifikant. Så det här är alltså kinolonresistensen hos E. coli blododlingar 2009 i Europa. Det här är en alldeles färsk liten undersökning jag har gjort på urologkliniken här i Östergötland. Här har vi då tittat på E. coli i urinodlingar från urologpatienter. Och tittar vi då på kinolon här, ciprofloxacin, här har vi alltså 30% resistens. Och det är en alarmerande hög kinolonresistens. Och det är inte bättre för det här andra preparatet som heter trimetoprim, det är 33%. Och det är bara de här två preparaten som penetrerar in i prostatakörteln. Och där gömmer sig ofta kolibakterierna hos män. Sen kan vi behandla med en modern
cefalosporin, det är 7% resistens. Men där finns det en del så kallade ESBL-bakterier, alltså som bryter ner penicilliner och cefalosporiner. Så att det här med ESBL-producerande E. coli, det betyder alltså då extended spectrum beta-lactamases. Och som jag sa tidigare, jag upprepar det, alltså ett enzym som produceras av vissa bakterier och det kan finnas i tarmen utan att orsaka någon infektion. Och de är alltså motståndskraftiga mot de vanligaste antibiotika. Och hur länge man är bärare av den här varierar, det kan man inte förutsäga. Jag kommer att återkomma till det. Väldigt lätt att förvärva en sån här bakterie om man åker till Sydostasien, Afrika eller Indien. Vanligast är att man bara är bärare och att den inte, men den kan ibland orsaka infektioner, oftast urinvägsinfektioner. Sprids via händerna och inom familjen. Man brukar säga att man delar tarmbakterier med sina familjemedlemmar. Och med noggrann handhygien minskar riskerna. Sen det finurliga sett ur bakteriens synpunkt, det är att resistensgenerna sprids mellan bakteriestammar. De hoppar omkring i tarmen, det så kallade plasmider. Det är en smittsam resistens. Så en kolibakterie kan, ESBL-plasmid kan smitta en klebsiella-bakterie till exempel. Multiresistenta stammar har flera olika resistensgener vilket försvårar behandlingen. Hur vet man då att det är en ESBL-producerande kolibakterie? Jo, nu har vi en sån här agarplatta igen. Och här har vi faktiskt den här strippen som ligger här. Det är då ett antibiotika-indränkt filtrerpapper kan man säga. Med en koncentrationsgradient i. Det är ett svenskt världspatent. Och här kan man då se att det här är ett cefalosporin som ESBL-bakterierna bryter ner. Eller ESBL-enzymerna bryter ner. Och därför blir det ingen tillväxtzon, men lägger man till en så kallad beta-lactamas-inhibitor som heter klavulansyra, då får man en zon så här och då kan man läsa av ett exakt mikvärde, alltså den minsta hämmande koncentrationen som krävs för att behandla den här bakterien om den ger en infektion. Så det här är en cefalosporin och det här är en annan sort. Men lägger man till en beta-lactamas-inhibitor så kan man förhindra nedbrytningen av det här antibiotikat. Och då finns det flera sorter, det ska jag inte gå in på i detalj, men vi kan grovt förenkla kan vi säga att vi har ESBL stort A, och det var det jag beskrev nu, och sen finns det M-sorten och sen finns det de som bryter ner karbapenemer också, vilket jag kommer att återkomma till. Hur vanligt är det här då i Sverige? Ja, de larmrapporter som ni har hört, de är ju faktiskt sanna då. För här ser vi då att sen det här blev anmälningspliktigt från laboratorierna till Smittskyddsinstitutet så har det ökat från 2000 per år till 5000 ungefär 2010. Och mellan 09 och 010 var det en 33% i ökning. Det är ju naturligtvis en ökad observans för det här problemet, men det räcker inte som förklaring, utan det är säkert en signifikant ökning även i Sverige. Det här är ju en pandemi i hela världen som det rör sig om. Högst incidens ser man hos de äldre. Det här är data från Smittskyddsinstitutet baserat på de här odlingarna som jag redovisade nyss. Och här ser man att det är en drastisk ökning upp i hos äldre patienter. Och kvinnor är också mer drabbade än män. Hur vanligt är det då med ESBL-producerande kol i Östergötland? Ja, här är vi ju då en spegel av Sverige och Europa i viss mån. Det här är en undersökning som en av mina kollegor har gjort, Åsa Östholm, och som är nyligen publicerat. Och hon tittar på alla ESBL-bakterier i Östergötland från 2002 till 2007. Och här ser ni att det ökar från nästan ingenting. Och sen är det den data som följer här från den landstingets egen övervakning som pågår hela tiden. Och här kan vi se då att det var 75, 180,
1948 och föregående år 148 och första kvartalet i år 54. Så extrapolerar man det till årsskiftet nu så skulle det bli ett par hundra i år. Men det här gäller kolibakterien. Inte Klebsiella lilla syster som var egentligen den som drabbades först av de här enzymerna internationellt sett. Jag ska dra ett fall här då för att visa på hur det här kan drabba patienterna. 60-årig kvinna sökte på grund av feber och flanksmärta. En månad tidigare hade hon en antibiotikabehandlad blåskatarr. Och det var under en utlandsresa. Så det är farligt att äta antibiotika när man är utomlands. Då, för då slår man ju ut sin normalflora. Och i alla fall, sen, en månad senare så läggs hon in då för njurbäckeninflammation på vårt sjukhus. Och hon behandlas med en så kallad cefalosporin. Det är de här jag visar de här stripparna för. Alltså ett bredspektrum antibiotika, penicillinliknande, men en snarlik molekyl som penicillinet. Och så det här är då standardbehandlingen som man har fått i de sista 10-20 åren. Om man kommer in för en njurbäckeninflammation och tidigare 99% av fallen så blir man frisk. Men här kommer det då tre dagar senare svar från laboratoriet. Och då visar sig att det här preparatet som patienten har behandlats med, en cefalosporin, cefotaxim, där är det resistens. Och det indikerar, precis som mikrobloggen har skrivit på provsvaret, att det här är en ESBL-producerande kolistam. Så att vi har inte haft någon effekt av tre dagars behandling. Men det finns fortfarande behandlingsalternativ här. Imipenem, meropenem, ertapenem. De tre kallas karbapenemer som grupp, som är bra att komma ihåg. Och då just det, hon fick en karbapenem som var helt känslig för, och man såg då en långsam förbättring, men det blir en fördröjd läkning i och med att man tappar tre dagar i sjukdomsperioden. Ja, hur vanligt är det här ute i Europa? Sverige kallas ju lågresistensland, och det förstår ni när ni tittar på den här bilden. Här ser vi då, det här är från 2008, det är blododlingar av E. coli. Så de stammar som ger blodförgiftning. Och det liknar den tidigare bilden jag visade på kinolone, men nu pratar vi alltså om cefalosporinresistenta E. coli, det vill säga sådana som är ESBL-producerande. Sådana stammar som den här patienten drabbades av. Och då är det då i Sverige, det ligger någonstans runt 1-5%. Här, pilen indikerar att det är en signifikant ökning från 0,5 till 0,8. Och ni ser att det är en signifikant ökning i flertalet länder. Det är därför jag säger att det här är en pandemi i hela världen. I Spanien så ligger nivåerna på 5-10, Portugal 25-50%, Italien också jättehögt. Så att här är, om man då tittar på det här, om man väger in de här siffrorna i hur stor populationen är i respektive land, så var det väl 7-8% för en genomsnittseuropé, så att säga, som fick koli, blodförgiftning, orsakades av en sån här ESBL-producerande E. coli. Men i Sverige betydligt lägre då, 1-2%. Så hos oss är ju fortfarande risken, om man kommer in med en blodförgiftning orsakad av E. coli, lägre att det är en ESBL-producerande stam. Men risken är självklart högre då om man har varit utomlands. Nästa fråga är det större risk att avlida om man drabbas av blodförgiftning på grund av de här ESBL-producerande E. coli? Ja, vad tror ni? Kan man visa det? Det är så många andra faktorer som påverkar om man är, går bort i en infektion. Underliggande sjukdomar, om man har ett cancer eller någonting annat.
Ja, tyvärr är svaret. Det här är en alldeles färsk undersökning publicerad i år i Journal of Antimicrobial Chemotherapy i det så kallade Burden-projektet, där man på uppdrag av EU, DG Sanko, har studerat just den både patientbördan och den ekonomiska bördan av resistenta bakterier. Och här har man räknat ut att vid E. coli-blodförgiftning, sepsis, där det är 2,9 gångers increase in hospital mortality, alltså ökad sjukhusmortalitet, dödlighet, som är direkt relaterad då till resistens till tredje generationen cefalosporin, vilket på svenska innebär att det är ESBL-producerande bakterier. Och det är ett konfidensintervall som visar att det är signifikant. Så ungefär 3 gånger riskökning för sjukhusdödlighet. Och då har man då korrigerat för om man har cancer, diabetes och andra underliggande sjukdomar. Så det här är en riktig killerpatogen så att säga. Blir allt bara värre, ökar all resistens. Då kom det då det är också en färsk publikation här från Eurosurveillance, en tidskrift som har koppling till det europeiska smittskyddsinstitutet. Då skriver man så här: E. coli och Staph aureus, bad news and good news from European Antimicrobial Resistance Surveillance Network. Och sammanfattningsvis, alarmerande ökning av antibiotikaresistensen hos E. coli, som jag nu har visat för er. Däremot Staph aureus, den här varbakterien som man förr kallade sjukhussjukan, där har andelen MRSA minskat. Och sen visar man då i den här artikeln, den här bilden, och här ser vi då resistenta isolat i procent. Det här är ESBL E. coli som då ökar successivt då i EU-länderna, och då föregående år, eller 2009 har man data fram till just här. Då låg det alltså på 8%. Medan MRSA, som länge har varit ett jätteproblem, där har man genom olika åtgärder, hygienåtgärder och antibiotikapolicy med mera, lyckats få kurvan att vika neråt lite grann. Men som ni ser, det är fortfarande runt 20% MRSA, alltså vanliga stafylokocker, som är resistenta mot stafylokockpenicillin. Det är var femte stafylokock i snitt i Europa. Var är problemen störst? Det här drabbar ju framförallt människor i låginkomstländer. Det här var ju från Läkartidningen för några veckor sedan. Multiresistensgen i New Delhis vatten, och det är just den här carbapenemresistenta kolibakterien som man kallade NDM-1, New Delhi, metallobetalactamase 1. Den här har man upptäckt man för bara några år sedan, och nu så kartlade forskare då att det här finns faktiskt i vattnet i New Delhi. Den här bakterien har alltså ett penicillinnedbrytande, antibiotikanedbrytande enzym, eller en gen som kodar för ett enzym som gör att bakterier stenta mot penicilliner, cefalosporiner och carbapeniner bryts ner. Och den sitter också här alltså då på en plasmid, det vill säga att den är en smittsam resistens. Så den här kan hoppa över och smitta en annan art. Och den hittades då för några år sedan i Indien. I Lancet Infectious Diseases i augustinumret förra året så fanns det en artikel som visade på hur just den här New Delhi metallobetalactomas stammen hade spridits då till Storbritannien. Här ser ni just ESBL-producerande stammar som bryter ner carbapenemer. Hur få det var i början av 2000-talet, men plötsligt här 09 så ökar det. Och det finns lite andra sorter än det här NDM-et, men det är den här mörkröda som är då New Delhi M1. Och så att det är en snabb ökning av importfall, bland annat beroende på sjukvårdsturism.
Alltså att man åker och gör en plastikingrepp eller något liknande i Indien. Det finns ju fina sjukhus där, men vad det gäller hygien och så är det ju inte riktigt optimalt. Men även turistresor eller affärsresor. Ja, för att försöka lite sammanfatta det här. Det här är ju det mest bekymmersamma som jag ser det som har hänt de sista 10 åren. Att vår sista lifesaver, carbapenemer, som är ett sånt oerhört bra penicillinliknande preparat, att vanliga kolibakterier blir resistenta mot det. Och då finns det 4 typer. Det här New Delhi metallarbetarlaktamas 1 är en sort av de här betalaktamaserna. Så finns det också 48 BIM och någon liknande som finns hos Klebsiella, lilla systerbakterien. Och den har man ju funnit tidigare, bland annat i Israel. Frågan är hur det sprids då, de här bakterierna. Kan vi bromsa det här på något sätt? Ja, det absolut. Det är dels en kontaktsmitta på sjukhus. Händer, instrument, KD. Så här är det oerhört viktigt att man följer riktlinjerna för handhavande KD. Och övrig hygien. Och sen är det vi själva som kan påverka det. Det är alltså en fekal oral smitta vid resor. Jag vill inte uppmana er att stanna hemma, men man ska vara medveten om att om man reser till ett land, Asien, Afrika, Sydamerika, Indien, Egypten, som jag strax ska visa, så ska man tänka på vad man äter och att man helst inte ska stå på antibiotika man reser ut. För då utplånar man sin normalflora och blir mer känslig för att förvärva de här superbakterierna. Sen pågår det en utredning nu. Om de här bakterierna vi hittar i tarmen och vid urinvägsinfektioner är samma som finns i livsmedel. Den utredningen är inte riktigt klar. Det är ju en genotypisk fingerprinting. Eller om det är andra kloner, andra stammar som finns i livsmedel. Och man får nog räkna med att, jag menar, man såg ju på när man får utbrott på neonatalavdelningar, nyföddhetsavdelningar, då är det ju oftast beroende på att barnen har fått det här av mamman vid förlossningen. Så man delar ju bakterier inom familjen. Och sen, men här inom vården på sjukhus, här kan man ju förhindra smitta genom bra hygien. Och här kan man ju förhindra, om det här är en signifikant smittväg, så kan man ju genom bra kontroller och rätt handhavande av livsmedel förhindra att vi äter oss till ESBL-bärarskap. Och här har vi också väldigt mycket vi kan göra. Så att med en sjukvård som är verkligen tipptopp vad det gäller vårdhygien, så kan man göra mycket. Blir man smittad på resan? Jag har redan pratat lite om det. Det här är då Anita Hellgren som är läkare på infektionskliniken här i Östergötland, som tillsammans med några av oss som är intresserade här har gjort en studie i sydöstra Sverige. Och tittat då på 231 kunder på våra vaccinationsmottagningar. Som då innan de åkt ut så har de varit sådana ESBL-bärare i 4%. Och efter resa 31%. Och det vanligaste då är E. coli, ESBL. Och det är ingen stor studie, men det är nog den största hittills i Sverige. Det finns ett par tidigare publicerade med data som visar i princip detsamma. Men risken då, att om man har varit i Indien, att man kommer hem med sådana här bakterier, alltså 82%, Egypten 57%, Peru 36%, Thailand 37%, Sydafrika 27% och Tanzania 24%. Och det här, de flesta är ju då relativt korta resor. Affärsresor, turistresor eller kanske backpacker. Det här är hittills opublicerade data, men som kommer att redovisas inom kort, och det är alltså då då har man tittat på hur länge man bär på de här bakterierna, och 2/3 av de här ESBL-bärarna där kan man inte hitta bakterien efter 3 månader, och om det är så då att den är borta för all tid och evighet, det vet vi inte, eller att det bara är så att den ligger under detektionsgränsen för de testmetoder vi har. Men däremot, var tredje har ett bärarskap som är mer än 3 månader. Och det är kvinnor som är överrepresenterade där, och så finns det andra
riskfaktorer, men den här studien är inte egentligen designad för att på ett säkert sätt kunna besvara vilka som är riskfaktorerna. Vi kan bara säga att 2/3 blir av med det här inom 3 månader, vad vi vet, och 1/3 har det kvar en längre tid. Och det är den här svåra frågan då som våra forskarkollegor på Livsmedelsverket och Statens veterinärmedicinska anstalt sysselsatta med för närvarande. Och det här är en studie i, som de danska kollegorna inom det här området har gjort. Och de tittade då 2009 på förekomst av ESBL-producerande bakterier i köttvaror. Och då kunde de se då på griskött, danskt och importerat, och danskt nötkött och importerat nötkött, att det var väldigt låga siffror. Men däremot på danska kycklingar så var det då 5% ungefär. Men kycklingar som var importerade till Danmark, där var ju siffran 36%. Och då gjorde Livsmedelsverket ihop med tidningen Aftonbladet en liten förstudie. Och då såg de att man hittade ESBL-bakterier i 5 av 16 prover från svenska butiker. Importerad kyckling är det rörde sig om här också. Men här pågår en utredning. Man genotypar då de här ESBL-stammarna och så ska man jämföra om det är samma som vi hittar hos patienten. Så avslutningen på kolio kan vara så här, att man ska vara rädd om sin normalflora. Hur vanligt är det då på intensiven med resistenta bakterier? Många föreställer sig att det här är bara ett problem inom sjukvården, men det har ju visat nu att det inte är. Men problemet är ju då dels så att man har patienter som kommer ut från samhället med de här resistenta bakterierna. Sen kan man även ha spridning av resistenta bakterier på intensiven och uppkomst av resistens vid behandling. Det här är en studie som gjordes av en intensivvårdskollega i Lyon, Alain Lepap, och Dominique Monnet vid Europeiska smittskyddet i Stockholm. Och de intervjuade ett 100-tal intensivvårdsläkare ute i Europa och frågade: hur ofta har du sista 6 månaderna behandlat en patient med en multiresistent eller en resistent bakterie av vissa typer? Och då var det först MRSA, som jag kommer till snart. Det är alltså Staph aureus varbakterien som är resistent mot staphylococcus penicillin. Och det var ju flertalet, 3 av 4, som hade behandlat minst en. Många hade behandlat över 10 patienter, eller i alla fall 3 till 10. Sen tittar vi då på det som ESBL-bakterier, då, kolio och liknande. Det var ju lika vanligt som MRSA. Och vad som är kanske mer oroväckande är då att varannan intensivvårdsläkare hade behandlat minst en patient med en en i stort sett totalresistent bakterie. Och då har Europeiska smittskyddsinstitutet, som ECDC står för, och Europeiska läkemedelsverket, de har tagit fram en rapport för att titta på The Bacterial Challenge Time to React. Och det har varit ett antal möten där man har försökt att dels kvantifiera problemet och titta på åtgärder. Och man kan sammanfatta problemet så här, att i ena vågskålen här har vi då de här stafylokockerna som är metcillinresistenta, alltså resistenta mot stafylokockpenicillin. Vi har vancomycinresistenta enterokocker, en tarmbakterie. Och vi har de här meticillinresistenta KNS, koagulasnegativa stafylokocker. Det är vita stafylokocker som är hudbakterier, men som sätter sig till exempel på höftproteser om de blir infekterade och väldigt svåra att komma åt. De är inte så aggressiva, men de är besvärliga att bli av med. De här kallas grampositiva, för de har en cellvägg som ser likadan ut. Och sen har vi de gramnegativa här som har en lite tjockare cellvägg, och
som är egentligen störst problemet nu, för att här är bristen på nya antibiotika störst. Och där har vi då, den här förkortningen står egentligen för ESBL coli. Och det där är ESBL klebsiella. Och sen har vi de här carbapenemresistenta pseudomonas, som är en sjukhusbakterie ofta. Och sen andra, övriga. Väldigt kort sammanfattning. Och då har Dominique Monnier och kollegor på Europeiska smittskyddet, de har gjort en analys, tittat på de här resistenta bakterierna som jag visade här, och gjort en analys av hur vanliga de är vid blodförgiftning, luftvägsinfektioner, hud- och mjukdesinfektioner, urinvägsinfektioner. Och sen har de tittat på litteraturen, vad det finns för studier på dödlighet och förlängd vårdtid som beror bara på att bakterien är resistent. Och sen har de tittat vad det har kostat sjukvården och produktivitetsförlust och så vidare. Och då har man utgångsläget där ju då hur vanligt det är med RSA. Det här är lite samma bild som ni såg förut. Omkring 20% nu då hos genomsnitt i europeen. Vancomycinresistenta Enterococcus faecium, den här tarmbakterien. Det ligger under 10, precis som penicillinresistenta pneumokocker. Och sen kommer vi då till ESBL-bakterierna och carbapenemresistenta pseudomonas. Det är de här man har kikat på. Och då kommer man fram till att det är ungefär 400 000 infektioner och attributable deaths, det vill säga dödsfall som har varit orsakade av att bakterien är resistent, när man har korrigerat för andra riskfaktorer, det är ungefär 25 000. Och extra vårddygn på sjukhus, 2,5 miljoner per år. Och ekonomisk belastning då på samhället, sjukhuskostnader 900 miljoner euro och 600 miljoner euro produktivitetsbortfall. Så sammanfattningsvis kan man säga att det är en ökad resistens i EU och globalt, särskilt bland gramnegativa bakterier. ESBL, Pseudomonas, Aeruginosa, Acinetobacter. Och vi har infektioner med multiresistenta bakterier i EU som orsakar 25 000 extra dödsfall och 1,5 miljarder euro i extra kostnader per år. Vad är då orsaken till ESBL-pandemin utanför sjukhus? Ja, det är också från den här Eurosurveillance-tidskriften, där det är en ganska färsk rapport. Ja, den har några år på sin aktifax, men man har försökt analysera då orsaken. Antibiotikaöveranvändning hos människor och djur är en faktor. Livsmedelssmitta, resor, smittspridning på sjukhus och spridning av bakteriekloner. Det är det som ligger bakom pandemin och det är det vi ska rikta våra motåtgärder emot. En motåtgärd är ju då att man har bra hygien på sjukhus och en patient i varje säng. Det här är från ett projekt som Infection Control som vi har i Hanoi, Nordvietnam. Är det slutet för mirakeldrogerna? Det tror vi ju inte. När det gäller stafylokocker så finns det ju faktiskt lite nya antibiotika i pipelines. Men problemet ökar ju och det är hela tiden nyheter i media. Det här var en hund som avlivades efter sjukhussjukan orsakad av MRSA. Så de här finns. Man delar ju bakterier med sina husdjur ibland också. Vad är stafylokocker då? Det är en grampositiv gulfärgad kock som växer i klasar på ett sånt här sätt. Det är normalflora. Vi har dem här i näsan. Vi har dem på slemhinnor. Men de blir alltså metcillinresistenta. Eller om de är metcillinresistenta så har de ett extra penicillinbindande protein som kodas av en MECA-G. De här sprider sig då. Särskilt på sjukhus som man har dålig hygien och ett högt antibiotikatryck. Men det finns även en spridning i samhället. Alltså typ som en vanlig svinkoppsinfektion. Så det gäller att ha bra hygien även i brottningsklubben. Sjukdomarna det ger, det är, som väl de flesta känner till, det är bölder, det är
Just svinkopper. Svinkopper är ju, kan ju orsakas av vanliga halsflussbakterier också. Det är väl egentligen huvudbakterien där, Streptococcus pyogenes. Men även stafylokocker är med och orsakar det. Och det här är då ett speciellt toxin som finns hos stafylokockerna som gör att huden kan lossna, drabbar särskilt barn. Och sen är det ju då en fruktad bakterie efter influensa då, som då ger lunginflammation hos lungor som är skadade av ett virusangrepp såsom vid influensa. Sen är det den värsta bakterien vi har att göra med egentligen när det gäller en klaffinfektion. Det här är då en hjärta i tvärsnitt med sådana här pålagringar med bakterier på klaffarna. Då får man en endokardit. Och här finns ju inte några vita blodkroppar i klaffarna. Det finns inte någon kärlförsörjning där. Så att där är man, om man ska behandla en sån här infektion, så man är helt beroende av att antibiotika är effektivt. Kanske ni har talat om tampongsjukan. Det är egentligen stafylokocktoxiner som ger det. Men det ger en bild som vid blodförgiftning. Vi såg ju förut här då att det var ungefär 20% av alla staph aureus i Europa är MRSA. Men det är ett genomsnittsvärde. Tittar man på den här bilden och hur det skiljer sig åt, så är det ju då 50%, upp mot 50% i många länder. England drabbades av de här på 90-talet. Då blev det en snabb ökning och man tappade kontrollen över problemet. I Sverige, Finland, Norge, Island, Holland, Danmark här, där är vi fortfarande ett lågresistensland i det här avseendet. I England har det gått så långt så att det finns en kommersiell marknad för ett infection control kit som man kan köpa om man ligger på sjukhus. Ja, MRSA tillhör ju de anmälningspliktiga bakterierna, så det rapporteras till Smittskyddsinstitutet. Och här ser vi då frekvenssiffrorna för 2010 i hela landet, 1579. ESBL var ungefär 5000. Och det röda här är då vad Östergötland bidrar med. Vi är ungefär 20% av Sverige. Så vi hade 47 då 2010. Och sen hade vi 47 2010. Vi har gjort en undersökning tillsammans med intensivvårdsregistret, så kallade IVA-strama. Då har vi tittat på 1073 patienter som har legat på intensivvården i Östergötland från 05 till 010. Som hade då en blododlingsverifierad blodförgiftning som huvuddiagnos. Så att de vårdas helt enkelt då för blodförgiftning på intensiven under den här perioden. Och då ser man att 30-dagars dödligheten är högst för just staph aureus som är 39%. Så det här är då crude mortality som man säger. Det är inte hänsyn till andra riskfaktorer och så. Men det är en flaggar för oss som jobbar med de här problemen i sjukvården. Så det här är en bakterie som är svårbehandlad. Gästsvamp kommer på andra plats 24%, medan coli 14%, klebsiella 18%. Och sen har vi de vita stafylokockerna som ligger mycket lägre, och det är ju ofta en förorening i blododlingarna. På grund av den stora betydelsen av stafylokockerna inom intensivvården, så inom ramen för det här stora projektet har jag gjort en subanalys. Det här är alltså en studie som gjordes 2007, en dag. I hela världen gjorde man en punktprevalensstudie den 8 maj 2007. Och i 75 länder så frågar man intensivvårdsläkarna: hur många patienter har du idag? Hur många är infekterade? Hälften hade en infektion. En del var samhällsförvärvade, en del var vårdrelaterade. Och det är ju... Och då tittar vi på, i den här jättestudien med 14 000 patienter ungefär,
Så gick vi in och kikade på stafylokockerna som var den vanligaste bakterien, ungefär 20%. Då hittade vi då 494 som hade MRSA och 505 som hade en icke-MRSA, alltså en känslig stafylokock, kallas MSSA. Och det fördelades på olika sätt mellan olika länder. Och såg man att sjukhusdödligheten för MRSA var 36,4 och den känsliga MSSA 27. Och sen gjorde man en så kallad multivariabel analys, eller vi gjorde det, och vi korrigerade alltså för om man hade problem med njurarna, om man hade kronisk obstruktiv lungsjukdom, cancer med mera. Och då får man en över 50% eller ungefär 5% oberoende riskökning för sjukhusmortalitet vid MRSA jämfört med den andra. Så den här vill ju inte ha in på våra sjukhus. Det här är ju en svår utmaning. En annan studie som jag har varit involverad i där kan man säga själva hypotesen var då, if the bad gets worse and the good stays good. Och the bad ska då vara högresistensländerna och the good lågresistensländerna. När det gäller MRSA så ökar resistensen mindre i lågresistensländer än i högresistensländer. Och då har vi i Linköping, Norrköping, lasaretten bidragit då med data för en 10-årsperiod här från början av från 2000 och framåt. Och sen är det då holländska centra, tyska, Schweiz, England som har mycket MRSA, amerikansk sjukhus med mera. Och man samlade då in i lågresistensländer var det 14 691 vårddygn. Men på den årtiden var bara 38 MRSA-case då. Men medan i de här högresistensländerna var det 21 miljoner vårddygn drygt och 2468 MRSA-fall. Och här hade vi då i lågresistensländerna 419 andra resistenta bakterier eller infektioner. Medan det var 4 gånger så mycket i de här högresistensländerna. Och sen gjordes det en dataanalys på det här materialet och då såg man att från 98 till 2007 så ökade då MRSA i lågresistensländerna från 0,2 till 0,7. Och det var en signifikant ökning och men det är en ganska komplicerad studie att redogöra för. Jag tror jag ska ta sammanfattningen, slutsatsen helt enkelt. På MRSA-endemiska sjukhus ökar alla infektioner, men framför allt de som orsakas av antibiotikaresistenta bakterier. Och på icke-MRSA-endemiska sjukhus ökar framför allt infektioner som orsakas av antibiotikakänsliga bakterier. Så vi som har ett litet resistensproblem ökar inte så snabbt när det gäller resistenta bakterier som de som redan befinner sig i ett högresistensproblem. Så att här, det flaggar ju för då att det lönar sig att bekämpa resistenta bakterier på det sätt vi gör i Sverige och Holland. Holländarna kallar ju det här search and destroy. Alltså de letar efter MRSA på varenda patient de skriver in på sjukhus. Och sen isolerar de dem där det finns misstanke och ser till att man inte sprider det här. Så de har ju trots att de är omgivna hög MRSA-länder lyckats behålla den här gynnsamma situationen. Och det kan vi också göra om vi fortsätter så här. Trots att MRSA ökar i Sverige. Det här är då till 2009. Men ni kan se domestic, det betyder samhälls-MRSA. Det är alltså de som sprids ut i samhället i skolor och på dagis och i idrottsklubbar och i familjerna. Och importerade fall är inte ens hälften. Så att det här är något som man måste vara observant med på varenda vårdcentral när man har en sårinfektion. Ja, vi har ju det väldigt bra ändå. Det här är från det här vietnamesiska infektionskontrollprojektet. Och det här är då 3 intensivvårdsavdelningar i norra Vietnam. Wong Bi, Viet, Bac Mai. Bac Mai-sjukhuset som för övrigt Sverige har
donerat pengar till barnsjukhuset. Och här kan vi se att om vi tittar på Acinetobacter, Pseudomonas, Coli, Klebsiella och Staphylococcus. Så jag har satt en pil där man har lägst resistens. Och för Acinetobacter är det imipenem, men det är 70%. Pseudomonas 44%, det är också imipenem. Och det är inte tillgängligt på alla sjukhus. Coli är fortfarande känsliga för karbapenem och imipenem. Det innebär att de inte fått in den här New Delhi-stammen vid det här mättillfället. Klebsiella fortfarande karbapenemkänsligt utom 3%. Staphylococcus är ju då MRSA ungefär 46, ja, ungefär hälften. Medan de är vancomycinkänsliga. Och det här är lite miljöbilder från våra vietnamesiska vänner här. Så här kan det se ut på en intensivvårdsavdelning. Det är trångt, det är mycket patienter. Det är lite rörigt, det är ont om platser. Och man har inte ens plats för apparaturen, den står i korridoren. Och det är ju väldigt svårt att upprätthålla en hög vårdhygien. Så därför gör vi tillsammans med vietnameserna en intervention för att försöka skärpa upp handhygienen. Så det finns en möjlighet till förbättringar även i sådana här högresistensländer. Men om man ställer sig den här frågan avslutningsvis, are bugs the winner? Så är det så här att en bakterie blir två var 15:e minut i snitt. En coli till exempel. Så att en bakterie blir 100 generationer på ett dygn. 1000 generationer på 10 dagar. Men en människa så tar det ju då 100 generationer 2000 år och 1000 generationer 20 000 år. Och därför är det lätt att förstå att i biologin att det är lättare för en bakterie att adaptera sig och mutera och utveckla resistens. Så att antibiotikaresistens är ett globalt problem och måste handläggas i ett större sammanhang, det vill säga både i sjukvården och i samhället, politiskt, ekonomiskt. Och vad gör vi nu då? Jo, vi måste bekämpa det här på alla sätt och genom förbättrad vårdhygien, genom bättre användning av antibiotika. No action today, no cure tomorrow. Det här är från WHO:s dag mot antibiotikaresistens för några veckor sedan. Tack så mycket.